Efter väldigt många år så spelar ni alltså i samma lag. Ja. Vilken grej, kunde ni ens drömma om det när ni var småspelare av basket här i Södertälje? Ja, det kunde vi. Och sen så drömde ni så långt att ni hamnade i samma lag. Hur har det varit att spela hittills? Det har varit jättebra. Vi har spelat tillsammans. Ja, tillsammans har varit jättebra. För er har det gått väldigt bra, eller hur? Ja. För laget? Ja. Har gått lite upp och ner, lite sådär. Det har gått bra i tjeckiska ligan, men i Euroleague har vi gått sådär. Nära upp. Ja, det var många. Men... Så vi torskar på slutet. Vad ska ni säga är fördelarna med att ni har tränat och spelat ihop i så många år innan ni hamnade i Tjeckien? Det är väl att vi känner varandra väldigt bra, både på och av banan. Jag vet ju vad jag har Louis hela tiden, till skillnad från de andra lagkamraterna som man precis har träffat och spelat med. Och Louis, du trivs bättre i Tjeckien än i Polen, som du avslutade förra årets säsong. Alltså det är bra i Tjeckien. Det är kanske inte det roligaste landet. Det är en bra stad för jul också i Brno. Det är en riktig basketstad, eller hur? Ja, det är det verkligen. Umgås ni mycket privat utanför planen? Ja, det måste man ju säga. Det gör vi. Ni kanske inte med bor ihop? Det gör lägenhet. Nej, det gör vi inte. Ni har varsin lägenhet. Det blir väl att vi umgås nästan dygnet runt om då. Laga mat tillsammans. Kolla film och allt. Det är väldigt trevligt. Många pass blir det i veckan? Det blir inte så jättemånga nu när vi spelar ett jord idag. Eftersom det är väldigt mycket resande. Men det blir väl en till två om dagen. Ja, en till två om dagen. Och sen blir det två matcher i veckan då. Vad är oddsen på att ni blir kvar i Brno nästa år? Nästa säsong? Inte så stora. Varför inte då? Så vi kanske hade större förväntningar sen när vi kom dit. Brno har ju alltid haft jättebra lag de senaste 10 åren. Men i år så har de flesta tjeckiska spelare gått därifrån. Laget är inte lika bra som det brukar vara. Så om inte några av de tjeckiska bra spelarna kommer tillbaka så tror jag inte jag får. Men ni siktar på att spela ihop även nästa år? Ja, det vore ju fantastiskt. Ja, det vore jättekul. Kan ni sälja in er som ett tag team liksom, tänker jag? Ja. Ja. Bill och Bull här. Ja, men det är... Ja, snart landslaget här i sommar i alla fall. Ja. Tänker ni vara med? Vad sa du? Tänker ni vara med om ni blir uttagna? Självklart. Ja. Ställer du självklart?